Nu har vi nog fått upp en rev. Tysk terrier nere och skäller. Ax. Och kurgan verkar också vilja ner. Tyvärr är det ett halvstort berg. Det blir lite tufft. Så jag hoppas att valpen har kunnat få ut den där reven. Heller för fullt. Det är bra killen, det är bra. Ta han, ta busen. Ta busen. Ja. Tjena! Ja, var är han? Var är han? Jag tar honom! Jag tar honom! Jag tar honom! Jag tar honom! Det är bra det! Ta honom!